Hej, jag heter Monica Roll. Vad heter du? Jag heter Johan Hedberg. Och du och Monica, vi är ju tillsammans aktiva i Vänsterpartiet Hässelby-Vällingby. Ja. Och vi har tillsammans med ett annat gäng i Vänsterpartiet. Vi befinner oss nu på Vänsterdagarna i Malmö. Vi har skrivit en motion till Vänsterpartiets kongress i februari 2018 med titeln Totalrenovera Sverige. Och Johan är ju en av initiativtagarna. Du kan väl berätta lite varför motionen blev till? Ja, det ska jag göra. Vi befinner oss i ett läge nu i Sverige ett år före valet där vi alltjämt har jättehög arbetslöshet. Vi har alltså en arbetslöshet som ligger strax under 7%, lite hur man räknar. Det rör sig om 350-400 000 personer. Och återigen lite beroende på vilken statistik man tittar på. Och tyvärr så visar politiken liksom inga tecken på att göra någonting åt det här. Samtidigt så ser vi liksom hur SDs stöd bara ökar. Och vi inom arbetarrörelsen, tycker vi motionärer, behöver ta fram en politik som kan få oss på offensiven. Som kan liksom gjuta optimism och framtidstro i arbetarrörelsen och i arbetarklassen. Ja, och jag kan ju tycka, man är väldigt inspirerad av den här vänstervågen i Europa med Jeremy Corbyn i England, Mélenchon i Frankrike och så vidare. Och alla de har ju i någon grad haft med de här förslagen om ett statligt lånefinansierat investeringsprogram i sina valprogram. Så att självklart är vi inspirerade av det. För att någonting som har hänt är att normen för vad som anses som en normaltid i samhället har förskjutits. 1983 till exempel räknades massarbetslöshet som 3,5%. Nu är det över 7% arbetslöshet och då anser regeringen att det är dags att strama åt i statsbudgeten. Och därför tycker vi att vi måste välja en annan väg nu. Arbetarrörelsen måste ta en annan riktning. Ja, och det som behöver ske enligt vår uppfattning i versionen, det är att staten tar på sig ett mycket större ansvar för sysselsättningen. Och staten för en offensiv politik för att skapa full sysselsättning, arbete åt alla, kraftigt utbyggd välfärd, trygghet åt alla. Och det kommer kräva att vi låter statsbudgeten gå med underskott. Hur många procent då? Det finns ju lite olika studier som har gjorts de senaste åren. LOs förre chefsekonom P.O. Edin har skrivit en uppsats som heter Totalrenovering av Sverige. Där vi har snott vårt namn till motionen. Och han räknade med att för att få ner arbetslösheten till 4%, det som alltså räknades som massarbetslöshet 1983, så krävs att staten går med underskott motsvarande 3% av BNP i 20 år. Sen har Daniel Sohonen, socialdemokrat, debattör, tillsammans med nationalekonomen Erik Hegelund, de har gjort egna beräkningar i en uppsats från 2015. De räknar med att det kan krävas så mycket som 4% underskott av BNP alltså. Och det handlar väl ungefär knappt 200 miljarder om året i underskott. Årligen i 20 år, då kan vi nå full sysselsättning. Och med det begreppet menar de alltså att alla som vill ha ett jobb kan få ett jobb egentligen. Den arbetslöshet vi har är folk som är mellanjobb. Och framförallt så innebär ju en sån här ändring av politiken också att bryta med nyliberalismen och en ekonomisk politik där inflationen är viktigare än full sysselsättning. Så det är den riktningen vi vill att arbetarrörelsen ska ta. Det här är liksom det hoppfulla budskapet som vi vill föra fram. Att investeringar för framtiden, för framtidstro och för arbete åt alla, trygghet åt alla. En totalrenovering av Sverige. Det är liksom vårt hoppfulla budskap. Sen så är det ju tyvärr så att politiken hos arbetarrörelsens partier ser inte ut så här idag. Utan sen juni 2016 så har både Socialdemokraterna och Vänsterpartiet, tyvärr tycker vi motionärer, anslutit sig till en budgetpolitisk uppgörelse med Miljöpartiet och de fyra traditionella borgerliga partierna. Den uppgörelsen, den vilar ju på så att säga det nyliberala ekonomiska tänkandet som har dominerat de senaste 25-30 åren egentligen av den ekonomiska politiken. Och den uppgörelsen går ut på, dess innehåll då, det är att
statsbudget ska inte alls gå med något underskott. Det som P.O. Edin, Daniel Sonen och Erik Hegelund har förespråkat. Den här går istället ut på att statsbudgeten ska visa ett överskott över konjunkturcykeln, alltså en ekonomisk cykel. 3-8 år brukar man säga att det är. Ett överskott motsvarar 0,3% av BNP. Och det blir ju i runda slängar 45 miljarder som statsbudgeten ska gå med överskott. Då. Och syftet är då alltså att spara till en framtida kris eftersom läget i Sverige anses gott. Vilket vi ifrågasätter då. Ja, och det är också en tanke då att om staten ska ha sunda ekonomiska finanser, sunda offentliga finanser, så skapas då ett förtroende hos näringslivet som gör att näringslivet kommer att investera och skapa jobb. Och det är en tanke som har visat sig förfelad under den nyliberala epoken. Näringslivet har inte gett oss full sysselsättning, vi har inte varit närheten av det under den nyliberala epoken. Jag ska tillägga det också bara som det budgetpolitiska uppgörelsen innehåller. Och det är närmast en konsekvens egentligen av det, att vi har ett överskottsmål. För staten liksom får in mer pengar än den behöver betala ut. Då kan staten betala av på statsskulden såklart. Och det är också en del av den budgetpolitiska uppgörelsen, att statsskulden får inte överstiga 35% av BNP. Alltså totala värdet av produktionen i samhället då. Och vi ser ju då att den här uppgörelsen låter sig inte förenas med ett sådant investeringsprogram som vi vill se. Den låter sig inte förenas med full sysselsättning och kraftigt utbyggd välfärd. Vilket även står i Vänsterpartiets partiprogram, att full sysselsättning är vårt övergripande mål. Ja. Ja. Så det är väl det, det är så som vi har något vi vill se och vi har någonting som så att säga, måste ge vika för det. Vi måste ha en ny ekonomisk politik. Och det som måste ge vika, det är den nyliberala regimen som den budgetpolitiska uppgörelsen innebär. Så den måste Vänsterpartiet lämna. Och det yrkar vi i vår motion. Ja. Det får räcka som sammanfattning, tycker jag. Läs motionen allihop. Och vi ska väl säga så här också, att för att göra lite reklam då. Att den här motionen har skickats ut nu till alla partiföreningar och distrikt i Vänsterpartiet via mail. Och vi har en kampanjsida på Facebook. Den heter Totalrenovera Sverige. Så det är www.facebook.com/totalrenovera Sverige som ett ord. Och där går motionen att läsa i sin helhet. Yes. Det är flaggat högst upp. Yes. Ja. Tack för oss! Tack för oss!